3246 för matte 2B och matte 2B books och 3205 i matte 2A och 3222 i matte 2C e, A-formaten är den vanligaste pappersformaten i Europa. Alla rektanglarna i A-serien är likformiga. A0 har arean 1 kvadratmeter A1 har den 594 det med, nej, gånger eh, 841 mm. Den korta sidan på 1A7 lilla, lilla, den där eh, är 74 mm. Vilket mått har lång långsidan? Hmm. Ska vi titta? Om jag kallar den här för X då så det är lättare att göra. Så det här är X, det här är Y och den här måste vara hälften av den långa sidan. Så här är en halv i, och det här är fortfarande X. Och den här är en halv X och det här är fortfarande en halv i. Den här, här är vi nu. Och den måste vara en fjärdedel i. En fjärdedel i. Och Den har fortfarande en halv x. Ska vi till a5 nu då. Det måste vara en fjärdedel x. En fjärdedel x. Ska vi till A6? Det måste vara en åttondel. I. Ehh... A7. En åttondel X. Nej men... Vad skulle jag ha? En åttondel I. Okej. Okay. Den långa sidan ska vara en åttondel. Så tar vi A nu då. En åttondel I som motsvarar eh, en åttondel av 841. Så vad kan vi... 841. Oj. 841 är vi där med åtta. Så har vi cirka millimeter. Millimeter. Ja, A. Vilken area har A2? Det finns annat sätt kanske att göra den här, men jag använder den som jag har påbörjat redan. Arean på den här är X. Multiplicerar med. En halv i. En halv i. Där är arean till 2. E, så har vi x som är 594 multiplicerar med 841 eh, en halv, dividerat med 2. Så får vi 594 multiplicerar med 841 dividerat med 2 så har vi 249 Jag skriver A2 där. Jag skriver som A2 där nu då. Eh, 249777 kvadratmillimeter. Men vi har kvadratmeter där, så om vi kan använda den till kvadratmeter, eh, då tar vi det Har vi tusen gånger tusen, ja just det. Så har vi en kvadratmeter är en miljon kvadratmillimeter. millimeter. Det är lika bra. De tar varandra, så har vi meter där. Så dividerar vi med den med en miljon, eller flyttar bara kammartecken till eh, till vänster, så har vi 0,249777, om ni vill skriva allting den där. Eller ungefär 0,25 kvadratmeter, alltså en fjärdedel av den där. En fjärdedel av, av AU, Som ni ser också, det är en fjärdedel.